I C-uppgiften så har y lika med x-3. minus 3. Och här då så ser jag ingen siffra före xet. Men jag kan alltid tänka mig att det finns en etta där. Så här, så om det står bara x-3 så är det detsamma som att det står 1 gånger x-3. minus 3. Så k-värdet är lika med 1. och M-värdet, den här konstanta siffran då, är lika med minus 3.